när Nora och hennes kompis blir sura över att jag hämtar dem. Jag ska precis börja en lek. Ska ni leka klart först? Ja. Okej. Leka klart! Hej på er, jag tänkte vlogga lite idag. Kanske inte så spännande. Jag funderar på en grej, om jag ska köpa en vloggkamera. Sådär som alla har vet nu. Min lillebror har ju en GoPro, men jag hittar den inte. Så jag tänkte vlogga ifrån den om jag hittar, när jag väl hittar den. Om det går att göra något med den, för den är så seg. Den är typ en av de första GoPro som kom ut. Den fick min lillebror. Så nu bara är den borta. Jag skulle vilja ha den. Jag tror jag sett den någonstans, men jag vet inte var. Ja. Ser ni hur vacker jag jobbade natt igår? Gick bra. Och nu ska jag faktiskt hem till mamma. Och ska jag hem till mamma och duscha. Ska redigera en video sen. Sen ska jag faktiskt in till stan och möta upp mamma för... och sen ska vi åka till Marieberg, umgås lite, så här mysigt. Åh gud, jag kände jag inte min industrial i, gud vad konstigt det kändes. Nej, men anledningen till att jag ska gå till mamma för att jag har ingen schampo och balsam och det är hon som har. Men jag kollar lite på Andreas vlogg. Skitkul. Faktiskt. Men jag tänker på en grej, alltså vlogga är faktiskt skitkul och det är typ en av de roligaste videorna som finns. På riktigt. Så ska försöka vlogga mer. Usch. Vilket... Usch, nu håller jag på att säga ett dåligt ord. Hon kan vilket jobbigt värde. Hallå. Hur bra får man vara? Jag glömde nyckeln till mamma. Var är den då? Hallå, där! Och jag får gå in med skor för att det är min städvecka. Det jobbar med mammas lägenhet är verkligen så här. Det bor en typ tant här nere och hon har en hund. Så fort man kommer så ska hon bara, man bara, hallå. Så duscha och bara chillat. Kolla på familjen annorlunda. Nu ska jag sätta mig ner i 5 minuter. Det är jobbigt så här att fixa i ordning sig och grejer. Så ska jag hem och redigera min video. Får ni se vad ni tycker om den. Den här vloggen kommer ju upp imorgon på onsdag. Idag är det tisdag. Det låter väl bra. Love his work and he's my favorite YouTuber. And when the Minnie Mouse ears come out, you know it's time to get serious and time to look like a normal human being. And yes, I apply the foundation directly on my face. Alltså gud, jag är typ den konstigaste människan, eller konstigaste som jag jobbar natt, så jag är väldigt trött. Just nu håller jag på att leta efter min lillebrors GoPro. Jag kan inte ställa er någonstans. Jag letar efter min lillebrors GoPro för jag vill kunna filma och inte filma med min telefon. Damn, vänta. Jag vill som sagt kunna filma med en vanlig kamera så att det blir bättre. Shit, vad stökigt det är. Så här är vår låda med alla grejer över till alla tv-spel. I alla fall, jag somnade förut. Skulle ta en powernap på typ 30 minuter. Alltså jag brukar powernappa och då brukar jag oftast typ sova i kanske 20 minuter beroende på hur seg jag känner mig. Jag är inte där heller. Vad fan? Nej, så jag brukar typ sova inte länge alls. Ja, men som sagt, 15 minuter, 20 minuter när jag verkligen har jobbat långnätter jämfört med kortnätter, men nu sover jag en timme och det brukar jag inte alls göra. Så när jag vaknar och jag är överallt och kollar för jag vill verkligen ha den där GoPro. Så när jag vaknar så har jag verkligen sovit en timme. Och jag ska åka och träffa mamma snart så jag måste börja fixa mig. Men först måste jag hitta den där jäkla grejen. Alltså. Jag vet inte var min lillebror kan ha lagt den. Alltså, jag har använt den men då är jag tillbaka den. Men jag vet inte var den liksom. Hallå. Jäklar. Annars ska man ju köpa den där
Canon Legria Pro Mini som alla har att filma med som man fischar. Men jag gillar GoPros också. Alltså jag vet inte, jag har det. Alltså det här är det jobbigaste. Jag brukar alltid låna allting av mina syskon. Så har jag det inte. Och då är jag så här. Då vet jag inte vad det är. Nej, men jag ska fixa mig lite. Så jag slipper tänka på det sen. Stressa, för jag ska till bussgrejer. Så. Men stopp! Nu sitter jag klar. Det blir lite ändrat, så jag ska åka lite senare till stan. Så jag får mamma. Nu är jag klar. Och platta hår. Gud, jag känner mig som en ny människa jämfört med förut. Alltså, sen här på mig. Ja, jag älskar. Alltså nu när det är lite höstigt. Då får man ha på sig sådana här färger. Alltså senapsgul är min färg. Så jag ska köpa allt som är senapsgult nu. Hoppas den färgen är inne. Det och vinrött. Alltså vinrött. Märks att jag är från Närke där. Ja. Men så här ser min outfit ut. Jag vet att man ser min BH. Men vem bryr sig? Så jag ska ha på mig alltså allt. Den här är från Gina. Byxorna är från Gina. Jag har inga strumpor. Usch. Den här kappan ska jag ha, den är från H&M. Love it. Sen ska jag ha mina knähangastövlar som jag köpte på sko.n. Älskar dem. Sen har jag klockan Michael Kors. Shoutout till min pojkvän för han köpte den till mig. Det ser ut som jag har klippt håret nyligen, men det har jag faktiskt inte. Behöver faktiskt klippa och färgera, men jag väntar en stund med då. Men just nu sitter jag och kollar på han Chris Whippet, eller vad han hette. Ja, Chris Whippet, när han håller på att älska hans Pokémons vloggar. Och nu har han så här 9 stycken 10 kilometers ägg och då är skitkul att kolla på. Ja, jag spelar också Pokémon. Jag tänkte göra en video på Pokémon. Så vad fult att man ser min BH, men jag orkar verkligen inte bry mig. Ja, nej. 2,5 kilometer. Alltså, kolla. Ögat där. Oh my God. Så, nu är jag påklädd och klar. Ja, med min dator. Jag ska bara gå ner och sätta mig i vardagsrummet, ska jag äta något litet innan jag åker upp stan. Så man orkar. Och jag har fortfarande inte redigerat videon som jag ska lägga upp idag. Vad bra man är. Så, let's go. Susan ska på värsta mötet. Ska jag inte. Kul grind, nej. Alltså jag filmar alltid så. Här är mina skor förresten. Jag tror inte jag är så. Det är snygga. Hurry. Jag är helt seg nu. Ja, jag har i alla fall varit med mamma på stan. Nu ligger jag i sängen och kollar YouTube. Jag har precis kollat klart. Jag kollar klart Therese Lindgrens livestream förut. Och ligger. Det luktar jättemycket mat. Jag är jättehungrig. Har jag tur så blir det pasta carbonara utan ärtor. Jag hatar ärtor, det är det värsta jag vet. Ja, jag handlar lite. Jag har köpt en Randy crop top på H&M för 50 kronor. Sen köpte jag en sån här skjorta för 150 på H&M. Ja, vet du. Alltså, jag är så seg. Jag ska sova hos min pojkvän idag också, min Magnus. Ja, så det bara ligger och kollar på YouTube, väntar på mat. How can I reach you when you show me a video?